gången så handlar det om att intervjua. Vi kollar hur det gick för gruppen. Var det din morbror? Ja, det var min morbror. Ja. Det är samma morbror. Ja, det är samma morbror. Han som var på sitter. Ja, vilken spännande. Ja, visst. Han har gjort väldigt mycket grejer i sitt liv. Ja, man kan gå till de närheter för det är tillräckligt spännande. Hejsan, det här är Per-Olof Valdén som pratar och ja, jag befinner mig för tillfället här i ett litet rökigt rum fyllt med spindelväv på väggarna och röd sammetstapet. Och mitt emot mig här vid ett litet bord så sitter en livslevande trollkar. Hej, hej! Ja, och jag har fått tillstånd att ställa lite frågor till den här trollkaren. Så jag tänkte börja med att fråga, varför blir man egentligen trollkar? För att man vill ge folk en upplevelse från scenen, för att det är spänt. Mm. Hur länge har du trollat? Jag har trollat 7 år professionellt. Det är... Skulle du vilja säga att det är kul att vara trollkar? Ja, det skulle jag absolut vilja säga. Det är verkligen en kick att stå på scenen och trolla. Det är någonting som... En fråga som jag har tänkt på länge här är... Kan du prata lite mer? Ja. Har du någon gång gått fel när du har trollat? Ja, kanske bara lite grann. Ja, fast någon gång måste väl ha gått riktigt fel så att det har blivit konstigt. Nej, så för det mesta så... Jag tänkte på till exempel om man trollar med levande djur, är inte det väldigt svårt? Jo, det är jättesvårt. Och jag vet själv, jag har själv trollat lite grann. Jag brukar alltid trolla när vi kusiner träffades på sommaren. Hos farbror Henry brukar det vara då. Och alla kusinerna satt där och hela släkten var där. Ska du pratar hela tiden. Du pratar ju du istället. Speciellt i den här tillfället. Hon ska berätta. Hade jag tagit farbror Henrys katt och stoppat i en trälåda. För jag tänkte att det är så man gör om man ska trolla fram ett levande hus. Hela bandet, det var du. Gud, tänkte man bjuder in en jättekänd person. President. Och så pratar man. Pratar sig själv. Ja, det är ju. Det var väl inte den bästa intervjun man har haft. Vilken amatörfel. Du tittar inte hur reglerna. Tittar du inte i boken? Det står jättetydligt här. Det är den intervjuare som ska tala, inte du. Ja, man måste ju sätta den som intervjuare i fokus. Ja, så var det lite ja- och nej-frågor där också. Undvik dem, står det, va? Men kan vi inte höra bandet igen? Nej, vi ska inte höra något band igen. Ja, men ta fram det riktiga då. Men vi fick inte höra slutet. Roligt. Men sätt på oss för slutet då. P.O. Blev du stött? Nej, jag blev inte stött. Fan, det är roligt att spela till. Men sätt på det så vi får höra slutet nu då. Jag vill höra färdigt. Men det var jätteroligt. Bra, kul intervjuoffer och så. Ja. Oh, gud vad spännande. Det var bra i början där med spindelväven. Och trollkarl, det var bra. Mm. Gud, men så vad hände med den där katten då? Har du? Man blev lite sugen på att höra det. Hur gick det? Kan du trolla själv? Ja, du kom ju, du var ju, va? Jo, kan du det? Kan du inte visa någonting? Ja, trolla lite nu, P.O. Nej. Kom igen nu, P.O. Jo, vi vill se ja, det. Ja, gör då. Det är jättespännande. Jag kan låna Mariens skaf. Okej, då. Ja, fast den sitter fast. Ska du ha virvel, eller? Mm. Ja, okej. Oj. Mina damer och herrar, jag presenterar den flygande handduken. Tish. Jaha. Jag tycker att de var lite väl hårda i sin kritik. Men det blev ju en del goda råd också. Man kan säga att intervjua, det är till största del att lyssna. Och att lyssna på en annan människa, det är också grunden för att kunna göra ett bra reportage. Nu ska ni få se hur man bygger upp ett tv-reportage. Först ser vi ingenting. Sen ser vi ingenting.
Men sen när dammet lägger sig, ser vi Wong Li Ho. Just det här handlar om världens största byggnadsverk i Kina, och som Asienkorrespondent så åkte jag till Qinhua-dammen för att skildra detta jättebygge. Hur fick du den idén? Det har talats om det här byggnadsverket under lång tid, och inte minst dess effekt på människorna och området. Och det är något som många journalister har velat skildra. Och en ganska naturlig, skulle jag säga, ett ganska naturligt inslag från dagens Kina. Hur har du förberett dig inför ett sånt här jobb? Vad jag har gjort är att jag har läst på så mycket jag har kunnat om bygget och om dammen. Tidningsartiklar, böcker, jag har tittat på bilder, stillbilder och kanske till och med sett något annat tv-inslag. Så jag har en någorlunda klar bild av vad det är jag vill skildra innan jag åker dit. Och när du sen är på plats, hur arbetar du då? När vi kommer dit så, vad vi försöker göra är två saker. Vi filmar naturligtvis så många bilder vi kan, och vi försöker tala med människor så många vi kan. Vad som händer är att vi tar med oss materialet, banden, och sätter oss i en redigeringsstudio som vi har här. Och vad vi försöker göra då är att sätta ihop bilderna, och jag skriver en text, och det gäller att på 2 minuter och 50 sekunder i det här fallet få med så mycket som möjligt utan att det blir ointressant. Och framförallt början är väldigt viktig. Det gäller att få tittaren intresserad med en gång. Och jag brukar tänka så här att den mest intressanta eller oväntade bilden ska man försöka lägga först. Och i det här fallet så valde vi arbetaren i dammet. Först såg vi ingenting, men sen så dök han upp, och just det inleder den här berättelsen. Vi kan se här. Först ser vi ingenting. Sen ser vi ingenting, men sen när dammet lägger sig, ser vi Wong Li Ho. Han är med och skapar världens största byggnadsverk, Sanxia-dammen vid Yangtze-floden i centrala Kina. Sen gäller det att sätta ihop materialet på ett så pass intressant sätt som möjligt, att variera fakta med intervjuer och kanske också visa att man själv är på plats, att lämna någon information rakt in i kameran. Och det har jag gjort på ett ställe här i inslaget. Tusentals byar och fabriker. Uppemot 2 miljoner människor längs floden här måste bort när dammen ska byggas. Det handlar om en av historiens största tvångsförflyttningar. Människorna som måste flytta är oroliga och upprörda. De får inte tillräcklig kompensation, säger de. Många är bönder som de här. Deras bördiga jord kommer att läggas under vatten. Vad de sen ska leva av, det vet de inte. Kina är i desperat behov av elkraft. Och dammen kommer att ge lika mycket el som 15 kärnkraftverk. Dessutom väntas projektet leda till att de ständigt återkommande översvämningarna upphör. Men även i Kina kritiseras dammen. Detta jätteprojekt har kallats de kinesiska ledarnas sista stalinistiska monument över sig själva. Dammen kommer att skapa en sjö som är 60 mil lång, det som från Helsingborg till Stockholm. Sjön kommer att dränka 104 städer. Brukar det vara svårt att få folk att prata om saker som berör dem själva? Det beror på vad det handlar om. I det här fallet så är det ett känsligt projekt, det är kontroversiellt, och det handlar om Kina, ett land där yttrandefriheten fortfarande inte är av samma slag som vi är vana vid i västvärlden. De som bygger dammen, de är tillsagda att hålla inne med sina åsikter. När vi frågar den här mannen avbryter vår guide och säger till honom att bara säga bra saker om dammen. De lever under mycket primitiva förhållanden, arbetarna. Många är mer eller mindre tvångskommenderade från landsbygden. Dammbygget är som en välbevakad fästning. Yang Shu, han är bara 17 år och han gjuter betong 12 timmar om dagen, 30 dagar i månaden. Och han törs framföra kritik mot bygget. Ja, sen handlar det ju naturligtvis om att få ihop en någorlunda relevant och intressant avslutning. Precis som början är viktig, så anser jag att avslutningen är också väldigt viktig. Och kan man på något sätt lämna tittaren på samma sätt som man tog med tittaren i inslaget, så tycker jag att det ofta fungerar. I det här fallet så har jag valt att använda samma arbetare, samma typ av bild som jag gjorde i början av inslaget, också i slutet av inslaget. Och så här ser det ut.
Han är trött, men han jobbar vidare. Och så försvinner han in i dammet lika plötsligt som han dök upp. Ja, det här är alltså ett väldigt typiskt reportage från en utrikeskorrespondent. Det svåraste är utan tvekan att försöka få med så mycket information som möjligt på väldigt kort tid. I det här fallet är inslaget bara 2 minuter och 50 sekunder. Och samtidigt som man ska få med informationen ska man också vara intressant och man ska berätta med bilder, tycker jag. Television är ett känslomässigt medium. Det går in i magen, brukar man säga, inte så mycket in i huvudet som kanske tidningar och radio gör. Och därför är det viktigt att man väcker känslor hos tittarna, att de får någon form av känsla för, det, för landet och för människorna, och att man inte späckar inslaget för mycket med fakta, siffror och information. Om jag ska göra ett reportage ifrån en cirkus som är på besök i stan, vad ska jag tänka på då? Du ska tänka på vad det är du vill berätta, först och främst. Och när du har kommit ut på det, då ska du fundera över hur du vill berätta det. Och då menar jag, vem ska du intervjua? Vilka ska du tala med? Vilken typ av information vill du själv lämna i en så kallad speakertext? Och hur vill du börja och hur vill du sluta inslaget? Kom ihåg alltså, vad vill ni berätta? Vem talar ni med? Vilken typ av information vill ni få med? Hur ska reportaget börja och hur ska det sluta? När ni har skrivit ert eget reportage, så titta igenom texten med hjälp av besiktningsprotokollet i handboken. Ha, då är det reportage nästa gång. Ja, precis. Det är bara att komma ihåg att det är bra början och sen en röd tråd och sen en bra sluta. Mm. Okej? Okay? Jag måste iväg nu, jag ska på bio med Annika. Okej, hej då. Ha det så kul. Tack till dig. Hej då. Ja. Uff, vad ska man göra då? Det är ingen journalist, sån här striptease-reportage. Och du tänker på TV? Ja. Jag tänker på Veckorevyn. De har ju reportage ibland om kändisar på olika sätt. Så här, intervjuar dem på ett fik och så här. Så kanske de beskriver fiket och miljön också. Inte bara liksom intervjun, utan liksom det som är runt omkring. Hur kändisen ser ut och vad hon dricker och så där. Det tror jag är rätt att tänka så, att man tänker att man redovisar någonting. Mm. Återger. Mm. Man återger en diskussion som man hade. Ja, till exempel. Jag tänkte gå till min kör. Ja. Vi ska åka till Italien nu här i några månader, så jag tänkte göra reportage för den resan. Mm, det är ju jättebra. Nej, då ska jag också... Ja. Hej då. Ja, ja, ska jag också gå. Vad du ska göra om? Jag tänkte skriva om stepp, kanske. Steppdans? Ja, just det. Vad ska du göra? Jag vet ju inte. Jag får hitta på något. Det behöver inte vara så märkt. Jonas, sen. Ja. Vill du ha skjuts? Ja, det vore jättetrevligt. Har du bilen? Ja, jag har bilen. Ja. Jag ska till Fredrik och hämta Fredrik hos mamma. Jaha, var bor hon då? Hon bor där i svängen, du vet, vid det där gula huset som jag fick. Ja, men vi åker ju förbi där. Ja. Det är väl där? Ja. Ja, ja, men då så. Ja, vad eller behöver han någon bilstol, eller? Är han i 9 år? Ja, ja, då så. Ja. Det är lugnt. Jag står här nere. Nej, men låt det ligga. Det kommer väl någonstans? Nej, men det ser inte så trevligt ut. Vi tar lite grammatik igen, och den här gången handlar det om satsdelar. Alla ord, vart och ett för sig, tillhör alltid en och samma ordklass. Men om vi sätter samman de enskilda orden till satser och meningar, behöver vi ett annat system för att beskriva hur orden samspelar och hur de fungerar ihop. Då talar vi istället om satsdelar. De 5 viktigaste satsdelarna är predikat, som berättar vad som sker. Subjekt, som berättar vem eller vad som utför handlingen. Akkusativ objekt berättar vem eller vad som blir utsatt för denna handling. Dativ objekt berättar om för eller åt vem eller vad som handlingen utförs. Adverbial berättar om när, var och hur handlingen utfördes. Om vi istället gör om det till frågor, så har vi en metod som vi alltid kan använda för att fånga in satsdelarna. Vi provar på den här meningen.
Servitören dukade motvilligt fönsterbordet på stadshotellet åt mig igår. Vad sker? Dukade är alltså satsens predikat. Vem dukade? Servitören är subjekt. Vad dukade han? Fönsterbordet är akkusativ objekt. Åt vem dukade servitören? Mig är alltså dativ objekt. När, var och hur skedde det? De här är alla adverbial. Nej, det här är kanske inte så enkelt. Ta hjälp av radioprogrammen och handboken. Att köpa en ny roman, det kan kännas hopplöst dyrt. Ibland vill man inte låna boken på biblioteket, utan man vill ha den. Läsa om den eller kunna låna ut den. Och då är det bra att det finns pocketböcker. Om man tittar igenom pockethyllan i bokhandeln, då kan man se hur världslitteraturens mästerverk trängs sida vid sida med den mer renodlade underhållningslitteraturen. Högt och lågt, tjockt och tunt, lättsamt och tungjobbat. Allt finns där. En pocketbok brukar heller inte kosta mer än att gå på bio eller hyra en video och köpa en veckotidning. Nu ska ni få träffa en hårdkoktyp, Egil Skallagrimsson. Hej! Förr fann jag att folk krävt guld, slaget och slingat för släktings död istället för att stålets udd dråpligt drivits i dråparns bröst. Ja, Egil var alltså en islänning på 900-talet, en storbonde. Men han är också en viking som gör många utlandsfärder. Både arbetar åt kungar och gör en hel del vikingäventyr på egen hand också. Men dessutom så är Egil alltså en skald, en diktare. Hårt har mig högskön rånat. Ont är att tälja ett mans fall. Hädan hämta till hugenadsvägen ettens ungsköld avdöd låg. Hur han var som person, så där kan vi dels gå på vad sagan säger då. Men dels också på vad Egil själv säger i sina dikter. För han talar ganska mycket om sitt utseende. Egil var en osannolikt ful person. Han ser otäck och grym ut och han sätter skräck i folk. Det intressanta är att sagan gör en beskrivning och säger att i den släkt som Egil tillhörde finns det två typer. Dels finns det den här egliska typen. Sen finns det en annan typ av personer. De är väldigt vackra, oerhört vackra, mycket vackrare än folk i allmänhet. De har mycket vänsälla, de har alltså lätt att få vänner, de har lätt att tas med folk på alla sätt och vis. Sagan skildrar ju inte bara Egil utan flera andra av hans släktingar som stora skalder, även om inte alls de andra är lika betydande som Egil. Men det är bara de här oborstade fulingarna som är de stora skalderna. Däremot de här vackra, vänsälla personerna, de åstadkommer aldrig någon poesi. Ingen armkraft äga dock, skönjer jag mig mot skeppsdråpan. Allt folk för ögon har ensamme åldringens ynkedom. Egil hade i sin ägo två kistor med silver. Men han gjorde aldrig av med de här rikedomarna alls under sin livstid. När han var gammal och knarrig och inte var ute på vikingafärder längre, då bestämde han sig en dag för att åka till tings igen. Han hade inte varit med på tinget länge för han var gammal gubbe då. Folk frågade honom varför han ville komma till tinget. Jo, sa han då, han skulle ta med sig sina skatter och hälla ut dessa skatter bland folket. Skulle han se om de var så att de tänkte dela lika, tänkte han. Han tänkte sitta där och titta på och se hur de bråkade och slogs om det där. Det avstyrdes då av hans familj. Men istället så for han en dag ut med sina kistor och med några trälar. Han var gammal och blind då för övrigt. Han hittade senare, någon dag senare, irrande omkring ensam. Och det visade sig att han hade fått hjälp av trälarna att gräva ner skatten. Och sedan så hade han slagit ihjäl sina trälar för att ingen skulle veta vad skatten fanns utom han. Och den hemligheten gick också i graven med Egil som dog inte så lång tid därefter. Men än idag så funderar islänningarna mycket över var Egils skatt kan finnas gömd någonstans. Ätten min,
sin ände nått. Luggad av storm, likt lönn i skog. Karsk ej kallas kan den, bär in till ölpall ättlingslik. Diktnamn Sonatorek betyder alltså förlusten av sönerna. Den är diktad i samband med två av Egils söners död. Det är framförallt den ene sonen som heter Bodvar. Egil blir mycket sorgsen av detta, och i sagan om Egil finns det en mycket lång beskrivning av när tillkom också, hur Egil var så sorgsen efter Bodvars död att han själv ville dö. Han lägger sig ner och talar inte med folk, han isolerar sig och vill inte äta, han vill bara dö. Men när han ändå diktar den här Sonatorek, då kommer han nästan tillbaka till någon sorts livsglädje efter att ha fått ur sig allt detta. Dikten skildrar ju på något sätt hur Egils känslor flackar hit och dit också. Han pendlar ju mellan mycket tyngande sorg och en våldsam vrede mot havet och havets gudar. Kunde sveket med svärd hämnas, ute det varit med ölbryggan. Om med böljans bror jag brottas mäktat, ut jag dragit mot ägers män. Det som framförallt slår en, det är de här poetiska omskrivningarna. En sorts metafor som kallas för känningar. Känningkonsten fyller helt enkelt funktionen att skapa ett specifikt upphöjt poetiskt språk, kan man säga, som inte är vardagligt alls. Ofta så staplar man liksom känningar på känningar på känningar. Då blir det mer en sorts rebuslösning. Känningkonsten handlar om att man ska tänka hela tiden, fundera och förstå, aha, det är en hänvisning till den och den sagan. Trögt går tungan att röra. Svinga i luften sångens bäsman. Vant vänds ej vidurs tjuvgods. Svårdraget ur sinnets vrå. För första då måste man veta att vidur, det är ett annat namn för Odin. Just den här känningen med vidurs tjuvgods, det syftar på myten om hur Odin rövade skaldekonstens mjöd. Man måste dricka det för att få del av skaldekonsten. Och han rövade detta från jättarna genom att Odin lyckades ta sig in till de kar där skaldemjödet förvarades och dricka upp alltihop och rymma med skaldemjödet. Och på det sättet blev det Odin som stod för skaldekonsten framöver. Och sen det mindre smaklig del av den här myten är att Odin då kräks upp det här skaldemjödet i några stora kar. Och man får tänka sig att senare tid skaldar det sådana som har druckit av detta skaldemjöd. Men i det här fallet betyder helt enkelt vidur tjuvgods bara dikten. Han har svårt att få fram dikten nu när han är så sorgsen. Det är vad Egil vill säga med det här. Lätt leds ej då lam slog mig. Tung sorg ur tankens stad. Fägnadsfyndet som Friggs frände tog i urtid från Tursars värld. Det står alltså Tvegges slukares nidingssyster. Det syftar i vilket fall som helst på en dödsgudinna, får man säga, hel underjordens härskarinna. Och vad Egil vill säga, det är ju att döden väntar på honom. Men han kan inte ens skriva detta, utan han måste skriva om detta med hänvisningar till Tvegges slukares syster. Och då måste man veta att Tvegge, det är ett annat namn på Odin, och den som slukar Odin i den stora slutstriden mellan gudarna och de onda makterna i Ragnarök, det är just Fenrisulven. Fenrisulvens syster, det var den här dödsgudinnan Hel. Så här måste man känna till en hel radda med mytologiska händelser för att kunna tolka den. Tungt trycks jag. Tvegges slukares nidings syster på näset står. Men glad går jag av god vilja, bräckt ej av bördan, att bida hel.